Listerlandet är en halvö i västra Blekinge. Här finns fåglar, vilt och i vattnet simmar fisk. Alldeles intill ligger Sölvesborg. Där växte Per Jimmy Åkesson upp. När Jimmy Åkesson, som ber till Gud varje dag, studerade i Lund träffade han sina kompisar Rickard, Björn och Mattias. Tillsammans la de grunden till dagens Sverigedemokraterna och tillsammans lyckades de få Jimmy vald till ordförande för Sverigedemokratisk ungdom strax efter millennieskiftet. 5 år senare, efter lite inre stridigheter i partiet, valdes Jimmy till partiledare och 2010 kom Sverigedemokraterna in i riksdagen. 2013 bokdebuterade Jimmy med sin bok Satis Polito. Jimmy hävdade att Per Albin Hansson skrivit förordet, vilket får ses som en bedrift eftersom han varit död sedan 1946. Hur som helst leder Jimmy idag Sveriges tredje största parti. Välkommen hit Jimmy Åkesson. Tack. Jimmy, du hörde säkert diskussionen lite som det snackades om innan. Vad säger du om att ministrar valde att stötta Danius sådär offentligt? Nej, man får ju göra som man vill, men jag tycker väl kanske att det är lite olämpligt, därför att det här är inte, det ska inte vara en politisk fråga på det sätt som man nu väljer att göra det till. Det blir lite tramsigt kan jag tycka faktiskt. Har du själv en Team Danius eller Team Horace? Vem hejar du på? Jag trodde du skulle fråga om jag har en knytblus. Ja, nej, det har du. Jag visste inte ens vad det var, för jag var tvungen att fråga Lena här tidigare ute i bakom här. Nej, alltså jag håller inte på någon faktiskt. Jag känner att jag har fullt förtroende för att konungen kan hantera det här. Ja, vi misstänkte det. Tror du att han kan reda ut det? En del jurister har delade meningar om hans mandat i det här fallet. Ja, det är inte helt lätt att tolka de där stadgarna, vad jag har förstått. Men han verkar ju, vad jag läste nu, så ska han väl ändra stadgarna nu då. Och det verkar vara en bra idé. Så att man kan få lämna denna mycket speciella institution. Nu går vi till något som i det här sammanhanget är viktigare, nämligen er politik. Väldigt kortfattat, om du nu mot förmodan får vi nog säga, skulle bli statsminister efter valet i höst, vilken blir din första och viktigaste reform? Du får bara säga en. Jag menar att det som är mest boskande nu, det är en riktig vårdreform. Där vi bättre koordinerar den befintliga vårdkapaciteten i landet. Där vi ser till att få på plats faktiska villkorsförbättringar för de som arbetar i hälso- och sjukvården och i omsorgen idag. Det menar jag är viktigast just nu, därför att människor dör i väntan på den vård de behöver, och det är inte acceptabelt i ett land som där vi betalar de högsta skatterna i världen. Nej. Vi kommer till de här vårdfrågorna så småningom, eftersom ni har velat profilera er som ett vårdparti. Vi har kikat lite på de frågor som väljarna har störst förtroende för er. Och inte helt överraskande så har ni högst förtroende då i flykting- och invandringsfrågor. 29% av väljarna har större förtroende för er där än för något annat parti, faktiskt med god marginal också för Moderaterna. Både Moderaterna och Socialdemokraterna har ju plockat upp mycket av er migrationspolitik. Så ska vi också komma ihåg att Socialdemokraterna har historiskt haft en mycket, mycket hård som politik. Är du bitter över att de har snott er parad? Fråga. Men det har de ju uppenbarligen inte, eftersom väljarna fortfarande ser oss som det mest trovärdiga alternativet i de frågorna. Och det man ska komma ihåg, och det gäller framförallt Moderaterna, att de säger en sak men menar i praktiken någonting annat. Och jag brukar säga att skillnaden mellan oss och Moderaterna när det gäller migrationspolitiken, det är 60 000 asyl- och anhöriginvandrare om året. Därför att Moderaterna vill i princip gå tillbaka till de nivåer och den politik som gällde under Reinfeldts tid. Och det fungerade inte särskilt bra då heller. Alltså, man frågar de andra partierna idag, så verkar de inbilla sig att integrationsproblem och segregation och sånt uppstod hösten 2015. Men effekterna av det har vi inte ens sett än. Utan nej, fast det där är inte sant, för att vi hade Kristersson här förra veckan. Och du säger att han bara säger något, men i praktiken kommer det göra. Han är ju mycket restriktiv numera. Jaha, ja, där ser man. Men det kan ju inte vara någon nyhet. I retoriken, ja. Alltså, det är ju, alltså, Socialdemokraterna och Moderaterna, det är ju de två utpräglade maktpartier som vi har i Sverige. De kan säga och göra vad som helst för att få makten och behålla makten. Så är det ju. Och det är klart att han säger det, för att han märkte ju att vi snodde ju deras väljare, och då måste han låta mer som vi för att få tillbaka väljarna. Tror du att det gäller för Socialdemokraterna också? Att de gör samma sak? Alltså, Socialdemokraterna har ju, om man ska vara krass nu, så är det ju faktiskt Socialdemokraterna som utan den här migrationsöverenskommelsen har infört de hårdaste restriktionerna. Det är ju inte...
Det har ju inte alliansen gjort. Utan men ni är inte rädda att ni ska bli överflödiga då? Nej, tvärtom. Vi behövs mer än någonsin nu som den här blåslampan i baken på de andra. Nu har ju den här antalet asylsökande har ju minskat rejält senaste åren. Jag tror vi har någon bild på det här. Där kommer den upp och man kan se då det var 2014 81 000. 2015 var den stora vågen 160 och sen har det gått ner till relativt, ska vi säga, normala nivåer ser också ut att bli så i år. Var tycker du gränsen går för det ni kallar massinvandring? Men alltså normala nivåer säger du, och det är det ju för Sveriges del, för före 2014 så såg det ut ungefär så här. Det är ju en väldigt stor invandring i förhållande till hur det ser ut i övriga Europa. Alltså vi är fortfarande det land som tar emot flest per capita. 25 000 cirka. Ja, sen kommer det då ofta lika många anhöriginvandrare på det. Och det är klart att om vi har då 50-60 000 om året, det är en kvarts miljon människor på en mandatperiod. På 10 år är det mer än en halv miljon människor. Var ska de bo någonstans? Och vilka skolor ska deras barn gå i? Vill man fortsätta med den här invandringen? Men var fick du en kvarts miljon ifrån? Ja, om det är så många per år som 50-60 000 så blir det ju cirka en kvarts miljon på 4 år. Och det är ju, då får man ju ta ansvar för det också. Jag är inte beredd att göra det. Av de asylsökande så är det ungefär hälften som får stanna. Så att de där siffrorna kan man ju diskutera i och för sig. Men du, om vi skulle tala om massutvandring. Ungefär 50 000 människor lämnar Sverige varje år. Om vi tar en ung människa som i sin krafts blomma eller vad det heter, så är den kostar kanske 2-3 miljoner eller någonting för samhället. Ska folk få sticka hur som helst? Jag hoppas ju att människor som vi utbildar i vårt land vill stanna kvar och arbeta också i Sverige. Men det förutsätter ju att vi har en fungerande arbetsmarknad, att vi har ett gott företagsklimat och att vi har en tillräcklig konkurrenskraft för att behålla kompetent arbetskraft i Sverige. Det förutsätter det, men nu anser du då underförstått att det inte är så. Men man ska ha rätt i alla fall att sticka ur som helst. Alltså med de siffror du säger, ska man tala om massinvandring, kan vi också tala om massutvandring. Ja, fast det är ju nettot är ju fortfarande väldigt positivt. Och inte ens du kan förneka att vi har ökat vår befolkning rejält på senaste decenniet. Så att sen kan man ju tala om den andra sidan om man vill det. Och det gör jag gärna. Men faktum kvarstår ju att den nettoinvandring som vi har haft kopplat till asyl och deras anhöriga är en enorm belastning ekonomiskt för det svenska samhället. Men inte bara ekonomiskt utan också socialt i form av segregation och annat. Och jag vill inte fortsätta med det. Det är dags att vi gör upp med den gamla politiken nu. Vi snackar lite om att tolka saker, fundera på grejer. Internet är fullt av sanningar, halvsanningar och ren lögn. Därför har det nu blivit dags för fakta eller flashback. Fakta eller flashback. När du en gång är på plats och man har möjligheten att fråga, du får hålla med eller dementera. Så jag dementerar allt. Ja, allt. Jag tänkte att jag läser upp några påståenden som jag hittat, bland annat på flashback. Ja. Och så får du säga, stämmer det eller inte? Okay. Går under pseudonymen Slim Jim när han DJar? Ja, fast det är ju jag skulle säga 25-30 år sedan. Men Slim Jim gjorde faktiskt en comeback i somras på partiets sommarfestival. Jag fick en halvtimme på scenen. Var det samma låtar som då 20 år sedan? Men jag försökte att gräva upp gamla vinylskivor. Sen hade jag ingenstans att spela dem så jag fick ändå köra Spotify sen. Men... Nästa påstående. När han var 18 så brände Åkesson sprit hemma. Nej, det har jag faktiskt aldrig gjort. Jag har bryggt en del öl och kokat en del vin. Men jag har aldrig nått så avancerade nivåer. Så att jag borde det tillåtas i någon form? Mitt parti tycker inte det. Jag har väl ingen bestämd. Men vad tycker du? Jag har ingen bestämd uppfattning om någonting, att vi ska förändra någonting i det avseendet. Så, tyvärr, så även om man nu skulle tillåta till exempel hembränning för husbehov som man gör i många andra europeiska länder, så får det förmodligen dåliga konsekvenser för folkhälsan och framförallt för ungdomsfylla och sånt. Så att nej, jag tror att det är bra som det är idag. Det låter som när Systembolaget börjar kritisera finska alkohollagen. Men det är en annan diskussion. Hör du, Jimmy har bättre betyg och högre utbildning än alla andra partiledare i Sverige? Det har jag ingen aning om. Vad har du för utbildning? Jag har ingen utbildning. Då gissar jag att... Jag har läst en väldig massa på universitetet. Ja. Men för så många andra i min situation med politiskt engagemang så kom det ett val i vägen och sen kom det ett partiledaruppdrag i vägen. Så att jag har inte fått ut någon examen. Men jag har väldigt många universitetspoäng. Han är från en adlig vallonsk släkt.
Ja, det kanske är. Jag vet inte. Jag har aldrig hört det för faktiskt. Okej, så då lägger vi ett kanske det. Kanske, ja. Jag kan absolut inte dementera eller bekräfta. Sist, har för mig att det var han som åkt fast för att ha snattat ett sixpack öl på ICA. Nej, det var inte jag. Nej. Vem var det? Det var en annan... Han var faktiskt en som inte finns med oss längre. Okay. Så att vi kan väl släppa det bara. Han dog förra året. Så vi okay. Men det var inte... Du var inblandad i periferin. Jag är oskyldig. Du drack av dem? Nej, det gjorde jag inte. Jag har skrattat väldigt mycket åt det där. För att, okay. men det finns en tragisk historia i bakgrunden. Men då kan vi konstatera att det är inte sant. Nej, det är inte sant. Nej. Då går vi till vårdfrågan som du säkert gärna vill tala om. Det är väljarnas viktigaste fråga. Och ni har försökt positionera er som ett vårdparti i alla fall. Vad är det som inte funkar med vården idag? Ja, vi har ju en hög kvalitet i vården i Sverige. Vi står oss väldigt bra internationellt. Nu har jag åkt runt i hela landet. Jag har sett fantastiska vårdinrättningar. På till exempel Sundsvalls sjukhus och besökte ögonkliniken där man är världsledande. Och en massa sånt. Vi är fantastiskt duktiga på mycket. Problemet är ju otillgängligheten. Alltså, vi har 30-40 000 människor idag som befinner sig i kö i väntan på operation och har väntat längre än vårdgarantins 90 dagar. Vi har lägst antal vårdplatser i hela EU, tror jag, per capita. Vi har de längsta vårdköerna i hela EU. Och det är det som är problemet. Människor dör idag i väntan på vård. Och det ska inte vara så. Och därför är det en viktig fråga. Okej. Ni har försökt vädja till de andra riksdagspartierna om att hitta på någon slags överenskommelse över blockgränserna. Men där fick ni nobben. Ja, tyvärr måste jag säga. Har ni fått någon förklaring? Nej, egentligen inte. Någon förklarade mig att vi pratar inte med Sverigedemokrater. Och det, jag är inte säker på att de som faktiskt då riskerar att dö i vårdkö bryr sig så mycket om det, vem man pratar med och inte. Utan vi har en stor kris i vården idag och den måste lösas. Och jag kommer inte att kunna lösa det själv, men det vi behöver är... Det tyder att det är ni som har lösningen. Ja, jag hävdar att vi har en väldigt bra ingång i hur vi kan hantera befintliga vårdkö. Vi tittar mycket på Danmark och det som jag sa, det vi absolut först och främst behöver det är ju någon form av bättre nationell samordning över den befintliga kapaciteten. Så att det inte är så att man bor i ett landsting och är helt låst till att sitta och vänta på att det ska bli en ledig operationstid där när det kanske till och med finns ledig kapacitet i grannlandstinget till exempel. Det sker inte idag och det är dåligt. Den här oviljan att tala mer, kommer det förändras efter valet tror du? Ja, men det är, jag utgår från det och utvecklingen vi har sett i många kommuner är ju att ju längre vi sitter kvar, ju längre vi får visa att vi är med för att ta ansvar, vi jobbar seriöst, desto svårare blir det för de andra partierna att motivera att inte prata med oss. Och framförallt när det gäller Moderaterna måste jag säga. Nu såg vi någon undersökning här för någon dag sedan bara där en majoritet av Moderaternas väljare vill samarbeta med oss till och med. Och det jag tror att det är där vi hamnar så småningom och sannolikt blir det under nästa mandatperiod. Det här med era vårdsatsningar, ni vill ju finansiera dem bland annat med resurser från planerade integrationssatsningar och så. Behövs inte någon integration längre? Så de integrationssatsningar som vi sparar in på är ju fullständigt meningslösa satsningar. Och det har vi hållit på med i över 20 år nu, sedan mitten av 90-talet. Att vi öser ut pengar på låtsasjobb, subventionerade anställningar och annat som inte får någon effekt som inte leder till riktiga jobb. Så det vill vi lägga ner. Och sen omfördelar vi en del av de pengarna till exempel satsningar i välfärden istället. Men man ska komma ihåg att det är inte så att vi avskaffar jobbsatsningar, men vi vill inte ha särlösningar. För till exempel då som Moderaterna säger nu att man ska ha en särskild satsning för nyanlända som har varit här i 3 år. Men har man varit här i 4 år då omfattas man inte av det. Vi vill istället ha något vi kallar för riktiga lärlingsjobb och som omfattar alla. Alla åldrar och alla etniciteter. Tack för det. Malvina. Ja, här sitter vi och lyssnar med spända öron. Lena, du har antecknat febrilt här. Är det något särskilt du studsar på? Nej, men man vet ju inte, så det är bäst att föra löpande anteckningar så man har liksom historien när det plötsligt kommer något som man studsar för. Smart. Vad säger du då om Sverigedemokraternas ambition om att bli Sveriges vårdparti? Har de något förtroende i den här frågan? Alltså jag, utifrån Sverigedemokraternas utgångspunkt så tycker jag att de har valt helt rätt, för de är ju bra på att exploatera frågor som folk är oroliga för. Men samtidigt så måste man komma ihåg att det parti som har överlägset för störst förtroende bland väljare för sin vårdpolitik är Socialdemokraterna, och Sverigedemokraterna kommer först på 4:e plats. Så att,
Han har en tredje liten plats tror jag att de kommer på. 11%. Ja, förlåt, tredje är det. Så är det kort sagt en liten uppförsbacke. Mm. Du, en helt annan sak. I måndag så var det ju vår budget, regeringen presenterade den. Och för Sverigedemokraternas del så handlade det ganska så mycket om att få ut det här budskapet om att alliansen borde fälla den här budgeten tillsammans med Sverigedemokraterna. Det finns ju en majoritet egentligen som är emot en rödgrön budget. Men alliansen, de har inte varit så sugna på det här hittills. Kommer de bli det nu? Nej, det kommer de absolut inte bli. Det är bara knappt fem månader kvar till valet. Och liksom rösta bort regeringen nu verkar nästan bara fånigt. Varför är det så viktigt för SD att komma ut med det här budskapet nu? Nej, men Sverigedemokraterna vill ju framstå som det enda riktiga oppositionspartiet. Och i den här frågan kan man väl säga att de också är det. Så att jag tror det bidrar till den här bilden av att de lite också är lite outsiders. Och det är en bild som de omhuldar. Mm, tack Lena. Vi kan väl kolla vad Jimmy Åkesson själv säger om det här, Robban. Ja, varför skulle alliansen gå ihop och med er och fälla vårbudgeten nu när de inte har gjort det tidigare och när det är så nära ett val? Ja, just det. Jag utgår från att de vill ha igenom sin politik. Och argumentet för att inte göra det hittills har ju varit att de vill inte riskera att regeringen faller. Sannolikheten för att Stefan Löfven skulle avgå nu med 5 månader till valet är ju ganska obefintlig som jag ser det. Då är det ju helt ofarligt för alliansen, eller Moderaterna åtminstone, att samla borgerligheten och försöka få igenom sin egen vårbudget. För mig är det helt obegripligt att man inte gör det. Nej. Men tror du innerst inne att det finns en chans ens att de skulle göra det? Nej, jag tror att så då är det taktik. Nej, Annie Lööf kommer inte, alltså återigen så räddar Annie Lööf socialdemokratin. Ja, men då är ert initiativ bara ett taktiskt drag som ni antydde. Det är inte ett taktiskt drag, det är ju ett ärligt försök, en ärlig uppmaning och en ärlig vädjan. Men det är också såklart, om de nu inte går med på det, vilket de inte tycks göra, så är det också konsumentupplysning till väljarna. Att här har vi då 4 allianspartier som inte vill ha igenom sin politik. Det var ett taktiskt drag. Alltså. Ja, taktiskt, det är väl rimligt tycker jag. Jaha, det är det. Ja. Okej, bra. Du, de senaste veckorna har kantats av avhopp från er till det nystartade Alternativ för Sverige. Startades av en grupp personer som ni själva har uteslutit från ert parti eller ungdomsförbund. Bland annat tidigare partiledaren, försvarspolitiska talspersonen Mikael Jansson gick över dit under mandatperioden och också andra hoppat av olika andra skäl. Det är så många som 7 personer, som jag också tror vi har en bild på här någonstans, som har lämnat SD av olika skäl. Det var 7 av era riksledamöter. Ja, tur att det var. Det måste vara ett historiskt rekord. Det är det säkert. Jag vet faktiskt inte om det är det. Hur ska man tyda det? Man ska tyda det framförallt som att vi befinner oss i en utvecklingsfas fortfarande. Vi befinner oss i ett generationsskifte i partiet där... Alltså när vi kom in i riksdagen 2010 då hade vi 5000 medlemmar knappt. Nu har vi 30 000. Alltså konkurrensen om platserna är stenhård idag när det handlar om inte minst riksdagsplatserna. Vi har också en helt annan bredd. Det vill säga att alla som fick plats på vår riksdagsgrupp 2010 är inte nödvändigtvis rätt personer att företräda partiet i riksdagen idag, utan vi har fått in helt andra kompetenser, människor med helt andra bakgrunder, helt andra intressen som gör att vi får en bättre mångfald i riksdagsgruppen och som gör att vi förmodligen också då kan bli en bättre riksdagsgrupp. De uppfattar att de passar bättre då i Alternativ för Sverige. Tycker du att Alternativ för Sverige är en seriös konkurrent för er? Nej. Det tycker jag inte. Det är ju grunden en ren hämndaktion skulle jag säga. Är det positivt eller negativt för er det som har hänt? Det är både och. För mig, alltså partiinternt är det väldigt positivt. Därför att det förenklar det här generationsskiftet. Det förenklar liksom breddningen, fördjupningen av partiets politik. Och att vi blir mer som ett parti som faktiskt utmanar och som på sikt vill vara statsbärande. Och så. Det, i det avseendet är det jättebra. Menar du alltså att eftersom Alternativ för Sverige är ett mer högerextremt alternativ så blir ni rumsrenare? Ja, men de driver ju frågor som... Alltså, en stor konflikt som vi hade till exempel med dem i partiet, det rör ju utrikespolitiken och synen på hur Sverige ska förhålla sig i olika konflikter runt om i världen. Och det är ofta vattendelare, menar jag, i ideologiska och i värderingsmässiga frågor som gör att jag har väldigt svårt att identifiera mig med dem där. Men jag vill också ha det sagt att det kan ju bli dåligt om det är så att de här och något annat parti, Medborgerlig Samling heter de, skulle lyckas skapa ihop varsin procent. Och det är till följd att Stefan Löfven kan sitta kvar
ihop med Miljöpartiet och Vänsterpartiet i ytterligare 4 år. Det skulle ju vara en katastrof. För de snor dem i så fall från er rim. Ja, man kan ju tänka sig det. Sen tror förvisso jag att det här kan leda till att vi får fler andra röster. Och det är väl så att nettot, det får väl det återstår att se. Men det skulle ju vara väldigt synd, kan jag tycka, om man av rena hämndskäl startar upp ett parti och sen så tar man några promillen eller någon procent. Protest så... är ju en stark motivation. Vad sa du? Jag tänker att protest är ju en stark motivation. Protestera mot de ser det som finns. Inte riktigt så. Tänker. Ja, alltså vi har ju demokrati. Mm. Jag tycker det är bra att hittar man inget parti som man själv tycker om bland de befintliga, så är det, då är man fri att starta ett eget parti. Och det man man ska göra. Om man står mellan och funderar mellan SD och Alternativ för Sverige, vad är den avgörande skillnaden, skulle du säga, mellan er nationalism och deras? Men deras nationalism är ju, det är ju någonting annat. Därför att de värderar saker som... Det är synen på svenskheten, skulle jag säga. Alltså, vi är för en svenskhet där om du kommer hit som invandrare från ett annat land eller en annan del av världen, så kan du, om du har den ambitionen, om du är beredd att anpassa dig till det svenska samhället och till våra värderingar och så, då kan du bli en del av majoritetssamhället. Du kan bli svensk, så att säga. Mm. Det tycker inte de. De tycker att svenskheten sitter i liksom någon kroppsdel eller så. Och jag håller inte med om den analysen. Och det är en väldigt viktig skillnad som jag har väldigt svårt att... Jag har svårt att se någon plats för människor med den typen av utgångspunkter i vårt parti. Ni har ju vuxit snabbt. Nu säger, som du påpekar, nu säger Valmyndighetens statistik som uppdateras dagligen att ni står för nästan 84% av alla tomma stolar på kommunal nivå. Ja. Tänk, hur går vi vidare? Vilket sug det finns efter vårt parti och vår politik, så att inte ens vi kan svara. Nej, men så att de som sitter där hoppar av. Ja, fast... Riktigt så enkelt är det ju inte, därför att alltså, man ska komma ihåg, det är ingen slump att Miljöpartiet, tror jag fortfarande, är det parti som har näst flest avhopp på tomma stolar. Mm. Och det beror på att det är det näst yngsta partiet i de här sammanhangen. Alltså det tar tid att bygga stabilitet, det tar tid att få en organisation som verkligen fungerar över hela landet. Och nu har vi, alltså nu, de här dagarna har vi anmält över, tror jag, 5000 kandidater till de olika valen. Och det är ju väldigt många fler kandidater än vad vi hade i förra valet. Så att, alltså, det ser väldigt mycket bättre ut. Vi klarar, i de allra flesta kommuner i landet, så klarar vi en tredubbling av antalet mandat. Man får hoppas att det sitter kvar lite fler då, procentuellt sett. Eller ja, du borde hoppas det. Min sannolikt är det så att det är en annan stabilitet idag i väldigt många kommuner jämfört med hur det var 2014. Mm. Under förra veckan så uppdagades det att er ordförande i Växjö, en som toppar listan inför kommunalvalet i höst, Nils Sjöqvist Axelsson heter han, tidigare var medlem i något som heter... Ska ni visa det där? Northern Brothers. Har du sett det? Ja, sett det. Ja. De här är en grupp som då i video talar om hotet från icke-vita och styrketränar inför det stundande kriget och så vidare. Vi ska titta på en video här. Det var... We, the Northern Brothers. We, the normal people. We have come to Earth, to Sweden, to the North, to defend what is equally ours, what our ancestors have left for us. Den här mannen är ordförande i Växjö, Sverigedemokraterna, och toppar listan inför kommunalvalet i höst. Alltså. Det här gänget som han var med i, och kallar sig Northern Brothers, de har beskrivits som en undergrupp till en mycket märklig man som kallar sig The Golden One. De vi har bilder poserar, på honom också, tror jag. Vi har bilder på det också. Han beskrivs som en ultramaskulin strömning som betonar vikten av muskler och sådär. För mig framstår det lite som Tom och Finland, mera homoerotisk. Ja, He-Man kanske då i så fall. Om vi ska kissa på finsk kultur. Men, vad tycker du om de här strömningarna? Allvarligt. Man kan skratta åt det, men budskapet är inget att skratta åt. Ja, men alltså, helt ärligt, jag har inte lyssnat på budskapet. Budskapet döljs rätt så rejält av liksom själva bildspråket här. Och det är rasideologi. Ja, det är det kanske. Det är mycket möjligt. Men jag har jättesvårt att ta det här på allvar. Är det på riktigt? Det är på riktigt. För mig är det obegripligt faktiskt. Men kopplingen här till Nils Sjöqvist Axelsson, hur funkar det där? Jag vet inte. Jag har träffat Nils ganska nyligen. Ja. Jag blev väldigt förvånad, kan jag säga, när jag såg det här. För att han stod inte och spände musklerna då, utan han...
Ja, jag träffade honom i samband med att jag var på ett besök i Kronoberg och så. Så jag blev väldigt förvånad, men man får bereda ut det här nu. Det var du nog inte ensam om. Nej, jag hoppas det i alla fall. Mm. Ja, men vårt medlemsutskott tittar naturligtvis på det här och sen får ju han ge sin version av det här. Jag läste någonstans att han kallade det för en ungdomssynd. Han var med i det här gänget fram till alldeles nyligen. Ja, det är mycket möjligt att det, men det får utredas naturligtvis. Men är det så att man har så hyser ras ideologiska värderingar och så, då ska man inte vara med i vårt parti. Men kan man på trovärdigt sätt visa att man inte gör det och man har gjort någon ett misstag och spänt musklerna i tv och sådär. Nej, nu var det inte muskelgubben det var inte han, utan det var samma krets. Ja, okej. Okay. Du, i Almedalen i somras så sa du att ni skulle tillsätta en oberoende utredning med historiker och eller statsvetare som skulle granska ert partis mörka förflutna. Vad har hänt med den utredningen? Nu är det du som ger din egen beskrivning av det här. Vi ska granska partiets historia. Dels för att det efterfrågas, men också tror jag för att nyansera den bild som du och Expo och andra har liksom ägnat decennier åt att ge. Alltså, men vad hände med utredningen? Vårt partis historia har skrivits av våra värsta motståndare och det finns anledning att nyansera den bilden. Det som har hänt är att vi har fått mycket kontakter med forskare, statsvetare, historiker och ytterligare någon sådär. Och som är väldigt intresserad av att göra det här, men man har inte tid att göra det så snabbt som vi skulle vilja. Så att var det här ligger idag, det kan jag inte svara på. Men det har bara gått 9 månader. Ja, men ja, jo, och man kan raljera över det. Nej, jag bara konstaterade att ingen skulle vara gladare än jag om vi fick fram det här. Okay. Vår ambition var att få fram en sån här utredning. Eller En helt oberoende sådan. Det var, sa du, är det inte det fortfarande? Nej, men det var att få fram det fram till februari när partiet hade 30-års jubileum. Och nu blev det inte så tyvärr. Var det då du bara spelade skivar? Va? Var det då du spelade skivar? Nej, det var ju sommar. Jag hur många solenna tillfällen alltså, i det här partiet? Alltså. Slim Jim, så får man gärna kontakta min stad. Jag tyckte det var jätteroligt. Om vi koncentrerar oss, istället för partiet, koncentrerar oss på dig. Efter förra varelsen, beklagligtvis, så sjukskrevs du för utbrändhet. Så att det delvis beror på en väldigt hård varelse. Hur känner du inför den här varelsen? Ja, men jag har lärt mig mycket. Sen ska man komma ihåg att en valrörelse är tuff och den är, när jag tittar i min kalender nu så är den ju tuffare än någonsin, för nu gör alla tv. Är du orolig? Nej, det är jag inte. Jag är inte det minsta faktiskt. Jag vet hur jag ska hantera min... Ja, jag har lärt mig väldigt mycket. Du sitter en hel mandatperiod till? Ja, det hoppas jag. Nu är det inte jag som bestämmer det, utan först ska ju väljarna bestämma om jag får sitta i riksdagen. Till men om du själv får bestämma så? Ja, men alltså, det är nu det börjar bli kul. När vi är med i liksom diskussionen kring regeringsfrågan, vi börjar få inflytande, vi har lyckats få de andra partierna att förflytta sina positioner i viktiga frågor. Förlåt, de andra anser inte att ni är med i diskussioner om regeringsfrågan. Nej, det gör de inte. Men det är bara ni som anser det. Det är en sak vad man tycker och en sak vad man vill. Och sen har vi en verklighet också att förhålla oss till. Och den hoppas jag att alla trots allt måste förhålla sig till efter valet åtminstone. Kan inte före, men efter så kommer ju den bistra verkligheten i kapp. Då så, Malvina. Lena, ja. Det är nu det börjar bli kul, som Jimmie Åkesson säger här. Vad säger du, hur vanligt är det att partiledare sitter så här länge som Jimmie har gjort, 13 år? Nej, det är ganska ovanligt. Alltså, Tage Erlander var visserligen partiledare i drygt ett kvarts sekel, men det var ju liksom en helt annan tid. Och nu brukar de flesta inte orka mer än 10 år. Mm. Det finns kanske 11. Mm. Men tror du Åkesson menar vad han säger här, att han orkar ett bra tag till? Eller? Ja, det utgår jag från. Att han inte står och bluffar. Du, ser du någon naturlig efterträdare i partiet? Nej, den som gick in när Jimmie Åkesson var sjukskriven var ju gruppledaren Mattias Karlsson. Men han verkar inte alls vara sugen på uppgiften. Så jag tycker att det är lite svårt att se. Eller rättare sagt, startfältet är väldigt glest. Mm. Det pratades en del också om det nystartade partiet här, Alternativ för Sverige. Ja. Och Jimmie Åkesson benämnde det här partiet egentligen som en ren hämndaktion mot Sverigedemokraterna. Vad tänker du om att han uttryckte sig så? Ja, det tycker jag var intressant. Men de som leder det här nya partiet, de har ju blivit uteslutna av Sverigedemokraterna. De har också varit ledare för det dåvarande ungdomsförbundet. Så att det kanske finns väldigt mycket personliga känslor inblandade. Det måste ju nästan göra när man uttrycker sig i form av hämnd och hämndaktion och sådär.
Men hur bedömer du deras chanser att lyckas plocka väljare från Sverigedemokraterna? Jag tror inte att de kommer plocka särskilt många. Alltså som jag sa förut då, i våra mätningar så är stödet för Sverigedemokraterna 15,9%. Medan det för Allians för, nej, Allians för Sverige, alternativ. Det var inte det jag menar. Alternativ för Sverige inte går att mäta för det är så lågt. Tack så mycket Lena. Över till dig nu Janne. Som finländare så funderar jag på en sak. Ni jobbar ju tillsammans med Sannfinländarna, samarbetar. I Nordiska rådet. Ja, precis. Ni har också sagt att finlandssvenskar, som jag då är, att ni vill att man arbetar för att bevara kulturen och dialekten. Vilket är fint, måste man konstatera. Jag får inte bara pusselbitarna att gå ihop. Eftersom Sannfinländarna är typ det enda partiet i världen som jobbar mot finlandssvenskar och svenska språkets ställning. Ja. Nu hanteras ju inte de frågorna primärt kanske i Nordiska rådet. Där vi har, men du kan ju ha en åsikt om det. Ja, alltså jag tycker att Finland bör hantera den svenska minoriteten så som vi hanterar den finska minoriteten i Sverige. Det vill säga, vi ska inte vara så som vi är nu. Vi har ingen obligatorisk som man är nu i skolan. Nej, det har man väl avskaffat till exempel. Då, eller har du menat i Sverige? Ja. Ja, nej, det har vi ju inte. Kanske. Så då ska men svenska har man, avskaffas i Finland då, svenska undervisning? Man har rätt till den. Alltså, finsk inrikespolitik får Finland bestämma, det gör inte jag. Nej, men jag tänker när man, alltså, att man att välja det som samarbetspartner, det är ju ändå någon som inte tycker om svenskan, vilket ni gör. Ja, jag känner flera stycken i det partiet som tycker om mig i alla fall. Så att jag har inte märkt att de vill vara elaka mot mig på något sätt. Men de vill avskaffa undervisning i svenska språket. Alltså de mest svenskfientliga jag har stött på i mitt politiska liv, det är ju inte Sannfinländare, utan det är ju liksom det socialliberala etablissemanget i Sverige. Så att det betraktar det som ett större problem. Det är ändå ett litet problem där då, märker vi. Ska vi gå till Danmark? Vi håller oss kvar i Norden. När du medverkade i programmet Mitt Sverige i Sveriges Radio fick du välja en plats för att prata politiska visioner. Då valde du Vidova, eller vad det nu heter på danska, något i Danmark. Sånt. Något sånt var väldigt som en förebild. Föredrar du Danmark framför Sverige? Alltså, jag förstår vad du kommer svara. Nej, jag är svensk och så vidare. Men är Danmark mer svenskt än Sverige? Kan man säga så? Kan man säga så? Alltså, som Sverige borde vara. Att jag började prata om vi när jag egentligen syftade på Dansk Folkeparti och så här i Sverige. Så att det kändes väldigt mycket som Sverige. Nej, men frågeställningen som vi fick från Sveriges Radio var ju att vi skulle välja liksom en kommun eller en plats där det någonting som vi vill ha liksom genomförts och fungerar bättre. Och då frågade vi Dansk Folkeparti, finns det något sånt exempel? Och då tog de Hvidovre som ett exempel. Och där har vi då där har Dansk Folkeparti en viceborgmästare och man har styrt tillsammans med Socialdemokraterna i två mandatperioder snart. Men vänta nu, inför intervjun kontaktar du och frågar om en idealkommun i Danmark? Nej, om det fanns någon kommun som där man hade fått igenom en del av sin politik och där man hade ett styre som jag tyckte kunde vara intressant att visa upp. Vi har nämligen inget styre i Sverige att visa upp på Sveriges Radio. Men i många avseenden är Danmark bra. Man har lyckats med korta vårdköerna till exempel på ett sätt som jag hoppas att vi med inspiration från Danmark också kan göra. Man har hanterat invandrings- och integrationspolitiken på ett helt annat sätt än Sverige. I Danmark är Sverige ett skräckexempel. Och kriminalpolitiken. Det finns många exempel från Danmark som jag tycker är intressant. Vi har några exempel, Jimmy, som vi skulle kunna ta och kolla på. Ja. I Danmark, sedan 2010, finns kliniker där vissa missbrukare kan få gratis heroin att injicera under översyn av vårdpersonal. Bra eller dåligt? Jag tycker att det är ganska dåligt. Sen förstår jag att alltså det är ingen lätt fråga, men jag förstår ju att man, Danmark är ju lite mer liberalt än Sverige. Mm. Där är köp av sex lagligt, bra eller dåligt? Dåligt. Gränsen för rattfylleri 0,5, det är det i Finland också tror jag. Jättedåligt. I Sverige är 0,2. Många europeiska länder har ju 0,5 eller kanske till och med 0,8. Ja. Men det är dåligt. Förlåt, vad sa du? Bra, dåligt. Det är dåligt. Okej. Tack. Hör du i den samma intervju, nej förlåt, i P1s lördagsintervju var det, där hyllade Danmark en reform som har diskuterats, nämligen med riva de här så kallade gettorna som det kallas i Danmark, alltså förortsområden, problemområden. Du var positiv till att göra det på hemmaplan. Mm.
Vilka områden vill du riva? Ja, men jag fick så här, jag fick en direkt fråga. Det var faktiskt i den här Danmarks intervjun. Precis, det var inte Lars. Och då frågade hon, så ska vi göra likadant i Sverige? Och då sa jag ja. Det är det enkla svaret på den frågan, om man ska svara snabbt och kort, om man bara får svara ja eller nej. Och det vill ni att man ska göra ibland. Ja. Sen så finns det ju anledning att nyansera det och sådär. Därför att det är klart att vi kan inte bara åka och riva hela miljonprogrammet idag. Utan där bor ju en massa människor. Mm. Men jag menar att på sikt så måste man fasa ut de där betongklumparna och ersätta med liksom byggnader som människor kan bo värdigt i. Det är min absoluta. Så det är mer att handla om boendestandard? Ja, boendestandard men också boendemiljö. Polisen klagar väldigt mycket på de här miljonprogramsområdena till exempel, för att de inte anpassar ur trygghetsperspektiv. Det är svårt för brandkår och ambulans och andra att komma till och sådär. Så att det finns alla anledning att fasa ut det där och bygga någonting nytt långsiktigt. Men det är inget som kommer att ske imorgon. Vi ska börja knyta ihop det här, men vilken ministerpost vill du helst ha efter valet om det skulle gå din väg här med förhandlingar och så vidare? Ja, men då siktar jag på statsministerposten. Om vi tar den. Oj. Det skulle vara en överraskning om det skulle gå så. Vilken annan ministerpost skulle du kunna tänka dig? Men ministerpost är inte så viktigt för mig faktiskt. Det är möjligen om vi får leda regeringen, om vi får bli regeringschef. Det skulle vara väldigt intressant. Annars så, det är klart att justitieminister kopplat till trygghetsfrågorna eller socialminister kopplat till hälso- och sjukvården integrationsminister eller migrationsminister. Det är klart att i något av våra profilområden så hade det varit bra att få den portföljen. Apropå profilområden då, vilka krav har ni? Har ni gjort någon lista? Eller om ni inte har gjort det, vilka krav har du för att ni skulle då eventuellt hypotetiskt sätta er i en regering och du får bli någon form av minister? Ja, vi har ju vår valplattform. Det är ju vår lista. Sen det ska har vi igenom, annars är det inget. Nej, sen har vi då fyra fokusområden som är invandring, integration och det är trygghetsfrågorna och det är hälso- och sjukvården. Och det är framförallt inom de områdena som vi kommer att ställa krav på en moderatledd regeringskonstellation eller en socialdemokratiskt ledd regeringskonstellation. Liksom får vi se vem som utan kompromisser? Alltså, man kan inte gå in i en politisk förhandling och utan att vara beredd att kompromissa. Vad ska ni kompromissa? Ja, men det är ju det som man ska förhandla om. Ja, men det finns säkert. Om vi ställer den andra vägen, vad kompromissar ni inte om? Ja, men alltså, man kompromissar inte om sina värderingar. Man kompromissar heller inte om liksom det som ligger till grund för politiken. Däremot så om saker och ting genomförs på ett år eller tre år, om det genomförs fullt ut eller till hälften och så. Alltså, det är sånt man får laborera med naturligtvis. Så vi har sagt att det, utöver de här fyra områdena, så handlar det om de allra fattigaste pensionärerna ska få det rejält bättre. Barnfamiljer, framförallt ensamstående kvinnor, ska få det rejält bättre. Och även när vi pratar om till exempel sjukvården, alltså hälso- och sjukvården och personalen där, alltså personalen i den offentliga sektorn, ska få det rejält bättre. Det är de viktiga sakerna som vi kommer att ställa krav kring. Sen står ju inte jag här och liksom lägger fram de kraven. Det får man ju göra där och då. Avslutningsvis, tycker jag vi tar och lyssnar på när Ulf Kristersson var här förra veckan och vad han gav för löfte. Mm. Lovar det att från Moderaternas håll så kommer det inga smutskastningskampanjer oberoende av vad jag lovar att vi kommer inte ägna någon del av valrörelsen att smutskasta andra. Vi kommer prata om vår egen politik. Vi har gott om tid för att göra det dessutom. Bra. Jimmy Åkesson, kan du avge samma löfte? Nej. Nej, det var det tänker jag inte göra. Jag kommer att prata väldigt mycket om både Ulf Kristerssons politik och Stefan Löfvens politik. Jag tror missförstår. Alltså, vi snackar smutskastningskampanjer. Ja, smutskastning kommer jag inte ägna mig åt. Nej, det kan jag avge. Men när man lyssnar på Kristersson här så verkar det vara att vi ska bara prata om vår egen politik. Det är ju struntprat. Det är ingen politiker som gör det. Utan det är klart att vi som opposition måste kunna kritisera regeringen. Vi måste ur vårt perspektiv kunna kritisera borgerligheten. Och det kommer vi göra ganska rejält. Där de inget löfte här alltså? Ja, men smutskastning kommer jag inte ägna mig åt. Nej, eller dig och partiet. Ja, absolut. Då får du nog ta fram de stora kopplen för en del av dina medlemmarna som du vill bli av. Kan ni avge samma löfte? Vi? Ja. Vi är inte i den branschen. Det är precis det ni är. Ja, och det är precis så man ska betrakta er. Att ni är också politiker och aktivister. Allt är mediernas fel, vi mörkar allting. Nej, jag sa inte att allt är mediernas fel. Jag sa att ni har också en makt och ni har inflytande. Och ni borde avge samma löfte. Ja. För du alltså bekymrar oss för att vi har en smutskastningskampanj, är det du säger? Ja, alltså Aftonbladet har ju ägnat sig åt det under hela den här mandatperioden i massa avseenden, så att det hoppas jag ni slutar med. Varenda avslöjande är en smutskastningskampanj. I alla fall,
Nej, tack för att alltså, du kom. Om vi ska vara ärliga, ni har kallat mig för skattesmitare, ni har kallat mig för bidragsfiskare. Ja, jag har inte gjort det. Nej, och Janne har inte gjort det. Det är som en smutskastning, för det är inte sant. Nej, nej. Är det inte sant så är det klart att då är det fel och då ska man rätta det. Då ska ni sluta ljuga helt enkelt. Bra. Ja, jo, jo. Ta det som ett lopp. Ja. Fake news, allt är fake news. Det är någon annan som brukar säga det. I vilket fall som helst, tack för att du kom hit. Tack så mycket. Tack.